Pedeset. Femti. Femtio. Na bazeno. I simhallen. I simhallen. Danas je vruće. Idag är det hett. Idag är det hett. Idemo li na bazen? Ska vi gå till simhallen? Ska vi gå till simhallen? Jesi li raspoložen, raspoložena za plivanje? Har du lust att gå och simma? Har du lust att gå och simma? Imaš li ručnik? Har du en handduk? Har du en handduk? Imaš li kupače gače? Har du badbyxor? Har du badbyxor? Imaš li kupači kostim? Har du en baddräkt? Har du en baddräkt? Znaš li plivati? Kan du simma? Kan du simma? Znaš li roniti? Kan du dyka? Kan du dyka? Znaš li skakati u vodu? Kan du hoppa i vattnet? Kan du hoppa i vattnet? Gdje je tuš? Var är duschen? Var är duschen? Gdje je kabina za preslačenje? Var är omklädningshytterna? Var är omklädningshytterna? Gdje su naočale za plivanje? Var är simglasögonen? Var är simglasögonen? Je li voda duboka? Är vattnet djupt? Är vattnet djupt? Je li voda čista? Är vattnet rent? Är vattnet rent? Je li voda topla? Är vattnet varmt? Är vattnet varmt? Smrzavam se. Jag fryser. Jag fryser. Voda je prehladna. Vattnet är för kallt. Vattnet är för kallt. Idem sada van iz vode. Jag går upp ur vattnet nu. Jag går upp ur vattnet nu.